Skriti ta po den fjerde frågan då om uppgift nummer 16. Myran får inte korsa sin egen väg, kan cirkelbågarens radier inte ha vilka värden som helst. Undersök vilka radier som är möjliga. Så ja, vilka radier då? Om vi kanske gör så. Så. Och sen gör precis där. Träffar dem. Ja, det är kanske inte så bra. Men de skulle träffa i mitten där. Det är den som jag menade. Så att min radien är hälften av den här diagonalen. Så det här är 12 fortfarande. Det här är 12. Så om jag har en diagonal ser så här. Så. Om det här är 12. Det här är 12. Och det här är min x om man säger så. Och i mitten där är min radien. Här. Radien där. Och jag har också naturligtvis radien där senare. Som är skillnaden mellan 12 och den som jag kommer att få. Det var den som jag tänker då. Så men vi ska räkna först radien. Och då, den första radien. Som kallar jag för x just nu. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 12 upphöjt till 2. Och därmed 12 upphöjt till 2. Så har jag x upphöjt till 2 är lika med 144. Och därmed 144. Så x upphöjt till 2 är lika med 288. Tar jag rutan ur. Tar jag rutan ur. Så har jag x är lika med rutan ur 288. Tar jag hälften av den. Så min radien är egentligen rutan ur 288. Dividerat med 2. Vi ska ta fram min miniräknare så får vi ungefär hur lång är den. Så har jag rutan ur. Hoppas att ni har gjort den ur i eran miniräknare. 288. Dividerat med 2. Så det är ungefär 8,49. Så cirka 8,49. Det vill säga den här. Den, om jag kallar igen den där för radien 1. Radien där då. Sen jag har radien 2. Så radien 1 plus radien 2 ska vara 12. Så om jag har radien 1 som är. Så radien 2 måste vara 12. Subtraher med 8,49. Alltså den radien där. Så om jag har 12. Subtraher med ans där då. Den ans som jag fick ju. Så får jag 3,51 då. Så radien 2. Jag ligger med 3,51. Och det vet vi här är centimeter är det här ju. Centimeter. Och här också centimeter. Så att den skulle inte mätas så har jag. Radien måste vara större än 3,59. 51, förlåt, centimeter. Och, men mindre än 8,49 centimeter. Och naturligtvis det är i ert prov så måste ni skriva. Men jag berättar ju vad jag gör. Det är muntligt. Men om jag ska berätta ännu mer så radien kan variera från, inte från och med, från. Det måste vara större än 3,51. Och sen det ska vara mindre än 8,49. Som vi har gjort i första delen är det kan vara lika. Det kan vara 6 och 6. Det kan vara 4 och 8. 10 och 2. Nej, det går inte med 10 och 2. Förlåt, det måste vara mindre. Max mindre än 8,49. 7 och 5. Det funkar ju. Det funkar 7 och 5. Ja, 8 och 4. Det har vi sagt redan. Så, som jag sa till er. Det är inte så svårt. Klarar ni inte de två sista. Men åtminstone gör ni de två
första som längtar så svåra. Så är det med att delse. De två första, eller tre första, de är inte så svåra. Men de två sista kan bli svårare. Men åtminstone när ni har gjort någonting. Inte bara att titta, ah, det kan jag inte. Och sen lämnar ni direkt. Det är inte bra. Mm?